Jag skulle vilja läsa från Lukas evangeliet, kapitel 2. Det är ur Jesu födelseberättelse. Och också det bibelordet som vi läser i dag, onsdagens läsning, i tredje veckan i advent. I vår bibelläsningsplan här i kyrkan. Kapitel 2, vers 36 och framåt står det så här. Där fanns också en kvinna och detta är alltså i templet. Josef och Maria kommer med Jesus till templet för att bära fram offer inför Herren. Och där fanns också en kvinna med profetisk gåva, Hanna, Fanuels dotter, av Asherstam. Hon var till åren kommen. Som ung hade hon varit gift i sju år. Sedan hade hon levt som änka och var nu 84 år gammal. Hon vek aldrig från templet utan tjänade Gud dag och natt med fasta och bön. Just i den stunden kom hon fram och hon tackade och prisade Gud och talade om barnet för alla som väntade på Jerusalems befrielse. Det här är intressanta verser tycker jag. Vi får namnet på en person, vi får hennes livsberättelse kort i ett par verser. Och så får hon också möta det nyfödda Jesusbarnet. Hanna, hon är alltså en änka. Hon hann bara vara gift i sju år. Och Vi kan tänka oss kanske att hon som många andra kvinnor vid den här tiden gifte sig ung. Och Det står också att hon som ung, hon varit gift i sju år. Men Ung med den tidens mått mätt, ja då var det kanske redan 14 år som hon eh, efter sig och blev i så fall änka vid sju års ålder. Eh, och sedan eh, så har hon levt i templet och tjänat Gud dag och natt med fasta och bön och hon hade profetisk gåva så hon var alltså profetissa. Eh, och var nu 84 år gammal står det den här översättningen men eh, det skulle också kunna översättas att hon var en 84-årig enka eller enka sedan 84 år. Så att Det skulle kunna vara så att vi har här en Hanna som är 105 år gammal och som får möta den nyfödde Jesus. Och vi kan fundera på vad, vad är det som har format henne? I hennes liv. Hon blev enka då kanske vid 21 års ålder. Vilken enorm förlust att förlora sin, sin make då. Vi vet inte om hon hade barn, det står det inte. Men jag kan bara fundera på hur jag skulle reagera om jag förlorade min fru eller någon annan nära mig. Som jag tack och lov ännu inte har gjort, men jag vet att det kan ske. Och jag vet också att det skulle drabba mig väldigt hårt. Och när sorg drabbar oss, när besvikelse drabbar oss, så är det väldigt lätt att det tar över handen. Kanske har du erfarenhet av det, hur, hur sorgen inte bara blir sorg, utan det blir besvikelse på, på Gud, kanske på omvärlden. Och att det tar över handen på sådant sätt så att, så att det bryter ner. Det ser inte ut som att Hanna har drabbats av det på det här sättet. Kanske var det verkligheten för henne de första åren. Men det det har landat i är att hon lever i ständig Guds närvaro. Och då är det egentligen inte Guds närvaro som har varit frågan för henne utan kanske snarare hennes närvaro inför Gud. Där hon väljer att vara i templet. Hon går till Guds tempel där hon vet att Gud är närvarande och hon söker sig till den, till den platsen. Och där så tjänar hon dag och natt. Och med den profetiska gåvan så betjänar hon andra människor som kommer. Och så får hon här då också, så nästan som en belöning på, på ålderns höst, som tack för trogen tjänst så får hon möta den som, som alla har, som har väntat på Jerusalems befrielse har längtat efter. Med sin profetiska gåva så känner hon direkt igen Guds son när hon får se honom. Hon tar vid precis efter Symeon som har fått hålla Jesus barnet och profetera över honom så kommer Hanna och får också möjligheten att tacka och prisa Gud för det här miraklet och för att räddningen äntligen är här. Jag tänker att det finns en uppmuntran till oss och också en utmaning till oss i det här att vad gör vi med, med våra liv när vi drabbas av stor besvikelse och stor sorg? Vågar vi ta det till Gud och gå till Gud? Med honom är jag säker på att Hanna levde med salta salmerna ständigt som, som bön som inte ryggar för att, att kasta sorg och besvikelse och bitterhet och allt vad det kan vara på Gud. I salmerna så drar man sig inte från att att klandra Gud eller att, eh, att beklaga sig inför Gud. Eh, det viktiga är att man går till Gud med det istället för att vi sluter oss eh, till oss själva. Så vad, vad gör vi med våra besvikelser? Eh, gör det att vi sluter oss och drar oss undan från Guds närvaro? Eh, eller tar vi istället och söker eh, Gud och, eh, och kastar det till honom? Gör vi det så tror jag också att vi kommer upptäcka att Guds närvaro eh, alltid är där. Frågan är var är, var är din och min närvaro? Eh, där kommer kanske knäckfrågan om hur vi upplever Guds närvaro eh, i våra liv i alla fall. Eh, och hur, skulle du, eh, hur skulle du vilja att ditt liv ser ut om du får nå eh, den höga åldern? Eh, och man tecknar din livsberättelse. Just när det kommer till vad, vad du gör av dina besvikelser och det som inte blev som du tänkte. Vad skulle du vilja att, att det sades om dig? Vilken sorts person, vilken sorts kristen är det som, som berättas om? Det kan vara värt att fundera över och samtala med någon hur, hur man skulle vilja att, eh, att man skulle beskrivas i en tillbakablick över ett, ett långt liv. Just hur vi har levt med Herren. För det kan få tända en längtan i oss just här och nu, att också göra de nödvändiga förändringarna som, som behövs för det här livet. Där vi går till Guds närvaro, söker hans närvaro, för att ständigt dag och natt få tjäna Gud och få tjäna andra människor som också kommer för att möta honom.